Maria, jag tindrar här. Det gör alla i Sverige och även i LA. Den där med socker på. Den där ska vi ha. Nej, den där vill jag absolut inte ha. Men gud, kan man se ut så här? Man får ju corona bara om man tittar. Titta. Jag hittar min drömpris! Maria, kör! Jag hittar min drömpris, vi måste iväg! Kör! Ja, Maria, nu ska du svänga höger. Nej, men Maria, alltså jag säger att du ska svänga höger. Alltså, du är bättre att jag kör. Varför kör inte jag när jag kan köra bättre? Maria, jag blir tokig på...